Offside. Nummer 81 i Arlanda Wings, Simon Karjalainen, utvisas 2 minuter för hooking. Tid 1:21.
nummer 19 i Strömsbro, Adam Bendrick, utvisas 2 minuter för trippling. Tid 9.51. Strömsbro i fulltal. Nummer 22 i Strömsbro, Filip Kylström, utvisas 2 minuter för charging. Tid 12.57.
Strömsbro i fulltagning. Nummer 17 i Strömsbro, Jan Jakobek, utvisas 2 minuter för hooking. Tid 17 minuter. Thank you.
Strömsbro är fulltaligt.
nummer 78 i Arlanda Wings, Milan Ivadi, utvisas 2 minuter för interference. Tid 6.55. Strömsbro tar ledningen med 1-0 genom nummer 16 Alex Mänk. Han assisteras av nummer 19 Adam Bendrick. Tid 8.16. Nummer 22 i Strömsbro, Filip Kihlström, utvisas 2 minuter för booking. Tid 9.32.
Strömsbro är fulltaligt.
nummer 28 i Arlanda Wings, Elliot Gille Persson, utvisas 2 minuter för booking. Tid 15.54.
gloves. Throw patterns, play on pearls and rugs. A crazy to join up with Daisy for. Like a stable, my flow is avial. Deep as a noodleist, I stay dipped in raw style. From the shore to floor down to the bell more of a nap. Intellect, picture shit trends like a clothes design. Or let a fact quicker than that says the giant. Split the mic open, tell it what's up, open the moment. And take a token, let the flame start poking. Hot time, stupid. Nummer 23, Fabian Fahlstedt i Strömsbro, utvisas 2 minuter för late hit. Tid 2:19. Thank you.
Strömsbro är fulltaliga. Arlanda Wings kvitterar till 1-1 genom nummer 68, Levente Simon. Han assisteras av nummer 15, Max Vadelius och nummer 9, Olle Dahlman. Tid 5.22. Arlanda Wings tar ledningen med 1-2 genom nummer 73, Oliver Christensen. Han assisteras av nummer 65, Kevin Nilsson Ström. Tid 6.38. Thank you.
Strömsbro har begärt timeout. Arlanda Wings tog ledningen med 1-3 genom nummer 78 Milan Ivadi. Tid 9:18. Arlanda Wings utökar sin ledning till 1-4 genom nummer 29 Erik Hansson. Tid 11:02. Thank you.
Icing. Arlanda Wings utökar sin ledning till 1-5 genom nummer 78, Milan Ivadi. Han assisteras av nummer 68, Levante Simon. Tid 14.03. Nummer 23 i Arlanda Wings, Fabian Hemström, utvisas 2 minuter för slashing. Tid 14.21.
Arlanda Wings är fulltaliga. Det återstår 2 minuter av matchen. Thank you.
Dubbeluppvisning. Det var nummer 73 i Arlanda Wings, Oliver Christensen, och nummer 19 i Strömsbro, Adam Bendrick, som utvisas 2 minuter vardera för osportsligt uppträdande. Tid 19.52.